Hej och välkommen till Fyrverkeributiken. Nu ska jag berätta lite om de riktigt stora tårtorna med lite mindre antal skott i, men som är med riktigt bra kaliber i. Det är de stora. Det är de här. Där har vi bland annat Daytona, där finns Indy, Dragon och så är det de här Big Salvo, Subwoofer. Det är de stora. Där är även en som heter Caribbean Dream. Sen får vi även in någon mer stor tårta som inte har kommit ännu, som vi räknar med ska komma in i slutet på nästa vecka.